Då pratar vi vidare om avtalsbundenhet. Alldeles nyss så definierade vi några centrala begrepp, nämligen löftesprincipen som kanske är det mest centrala begreppet inom avtalsrätten, eller i alla fall när det kommer till hur avtal ingås. Och vi pratade också om ren accept, sen accept och oren accept. Där man kan säga att ren accept i rätt tid är det som förutsätter eller är förutsättningen för avtalsbundenhet. Så kan man säga. Och då förenklar man lite. Och det kommer vi titta lite på nu. Och det här med löftesprincipen, ja, man kan kanske kringgå den på olika sätt. Det ska vi också titta på nu. Vi ska titta på avtalsförslag, anbudsförfrågningar, fel i anbud och passivitet. Enligt 9 § avtalslag så bör ett ej bindande anbud innehålla texten utan förbindelse eller utan obligo. Och det här är då för att löftesprincipen inte ska gälla. Alltså om man är i en avtalsförhandling med någon, då bollar man ofta avtalsvillkor fram och tillbaks. Och enligt löftesprincipen så är man ju bunden av sitt anbud. Så att om jag liksom säger till dig att du får köpa min cykel för 2000 spänn, då är ju det ett anbud om jag inte har sagt att det här är inget anbud, utan det här är bara ett förhandlingsvillkor vi bollar fram och tillbaks. Min avsikt är inte att ingå avtal just nu. Och då kan man skriva det här utan förbindelse exempelvis. Så det kan då vara så här att vi pratade om Finsoffan AB här nyss som skulle laga soffor och sådär. Till exempel kan de då skriva, vi kan laga din soffa. Ja, vilken bra språk jag har. Vi kan laga din om din soffa. Ja, ni förstår vad jag menar. Vi kan laga din soffa med start om cirka 3 veckor. För arbetet tar vi 10 000 kronor. Villkor utan förbindelse. Det här är alltså inget anbud, utan det är mer än, ja, man kan säga att de redogör för förutsättningar för att möjliggöra för motparten att själv säga då att jag vill gå vidare med det här och jag tycker att det låter bra, så vi säger väl 10 000 kronor och att ni börjar reparera om 3 veckor. Ja, då har ju det blivit anbudet. Så använder man de här begreppen eller de här meningarna utan förbindelse bland annat då, så kan man undgå avtalsbundenhet enligt löftesprincipen, som ju annars är huvudregeln vad gäller när man har avgett ett anbud. Så det är för att undgå löftesprincipen. Anbudsförfrågningar, ja, det är ett annat sätt att se på vad som inte är ett anbud kan man säga. En uppmaning till andra att lämna anbud, det är inte att betrakta som ett bindande anbud. Och det är också då ett sätt att undgå löftesprincipen. Till exempel, jag söker någon som kan laga min soffa inom 3 veckor. Alla som svarar på det, jag är inte bunden av ett avtal med alla de som svarar. Det vore ju orimligt om min soffa ska lagas av 10 näringsidkares som jobbar som sofflagare, bland annat Finsoffan AB kanske. Om Finsoffan AB besvarar det här och säger, ja, vi kan laga din soffa inom 3 veckor och det kostar 10 000 kronor. Ja, då är det anbudet, inte min uppmaning till Finsoffan AB att inkomma med ett anbud. Så jag är inte bunden av min uppmaning, medan Finsoffan i det här fallet blir bunden i enlighet med löftesprincipen. Om de då inte lägger till något sådant här villkor utan förbindelse, för då får man ju fortsätta diskutera. Fel i anbud, det är nästa sak vi måste titta på. Man kan säga att syftet med lagstiftning och syftet med ett avtal och så här, det är ju inte att vi ska bli ovänner och att det ska bli konflikter. Ofta tänker man på juridik som väldigt konfliktinriktad, men det är ju egentligen tvärtom. Syftet med juridiken och att vi pluggar juridik och att vi har lagstiftning och att vi skriver avtal med varandra, det är för att undgå tvister, undgå konflikter. Och ibland blir det fel. Tanken är ju inte att vi ska bli bundna av fel, utan att vi ska bli bundna av det som faktiskt var avsikten. Och då kan man säga att det finns då möjlighet att frångå löftesprincipens
bestämmelser om avtalsbundenhet och att man är bunden vid sitt anbud ska jag säga. Om det har blivit något fel i det. Och det kan man då titta på bland annat i 7 §, där det står att om rättelse når mottagaren innan eller i samband med att han eller hon då tar del av det ursprungliga anbudet, så anses rättelsen vara gjord. Här kan jag säga då att innan förra filmen här så pratade jag lite om det här med att acceptfristen kan vara olika lång beroende på hur den är förmedlad, hur anbudet är förmedlat. Exempelvis då ett muntligt anbud ska besvaras direkt, medan ett skriftligt anbud, till exempel om man skickar via post eller så, det kan man ju inte svara på direkt, utan då blir ju av acceptfristen lite längre. Och här har ju också då finns det ju då en möjlighet för anbudsgivaren att gå in och korrigera. Säg att jag skickar per post ett brev till dig med du får köpa min cykel för 2000 spänn. Och så kommer jag på att det här var ju fel. 2000 spänn är alldeles för lite för min fina cykel. Jag ska ju minst ha 10 000. Då kan jag ringa dig och säga att du kommer få ett anbud, men det gäller inte. Då har jag liksom tagit tillbaks det här. Om rättelsen når mottagaren innan eller i samband med att han eller hon tar del av det ursprungliga meddelandet, så gäller det här. Då är man inte bunden av sitt fel. Samma sak gäller vid ond tro. Alltså ond eller god tro, det är två centrala begrepp när det kommer till juridik. Och det återkommer i väldigt många sammanhang, bland annat då i avtalsrätten. Är man i god tro, ja, då tror man att motparten menar det den säger eller skriver. Är man i ond tro, ja, då tror man inte det, men man går ändå vidare med avtalet. Om vi nu exemplifierar med avtalsförhållandet här. Man går ändå vidare med avtalet, med liksom vetskapen om att vi ingår nu avtal utan att motparten vill det till de här villkoren. Så om jag säger då, du får köpa min cykel för 2000 spänn, och du vet mycket väl att den här kostar 20 000, jag har bara missat en nolla. Ja, ursäkta, jag var tvungen att springa ifrån här så jag pausade lite. Jag vet inte exakt var jag var i mitt resonemang, men jag pratade om ond eller god tro. Och att just det var det här med om du vet att min cykel har ett värde av 20 000 och du misstänker att jag har skrivit fel, jag har skrivit 2000 men jag menar 20 000. Då är du i ond tro och då kan man säga att då kan man också undgå bundenhet. Då har vi 32 §, första stycket. Och sen har vi i 32 §, andra stycket, där avtalsbundenhet inte uppstår om felet beror på ett överföringsfel. Alltså om jag faxar ett anbud till dig och när du får det här faxet och det skrivs ut på något sätt, så någonstans har det förvanskats. Det har blivit någon teknisk miss. Det kanske saknas lite bläck på utskriften så att det står 22 000, men i mitt ursprungliga anbud till dig, det jag skickade iväg på faxen, där stod det 20 000, men på något sätt så den här nollan har försvunnit. Då är man inte heller bunden av det här. Precis, nu har jag pratat massa här och så kommer mina exempel här. Vi kan ju titta på dem då. Skriver fel i ett brev och omedelbart rätta felet via mail eller telefon. Det var ju precis det jag sa. Och det här när motparten insåg eller borde ha insett felet, då är man i ond tro. Om det är ett uppenbart fel så är det då stor sannolik för ond tro. Och så kan vi då exemplifiera med finsoffan här igen på den sista här. Finsoffan AB skickar ett mejl där innehållet förvanskas på grund av tekniska problem. Ja, eller fax eller vad som helst. Precis som jag sa. Ursäkta att det blev lite rörigt, både att jag fick springa ifrån och att jag föregick mina egna exempel. Men jag hoppas att ni förstår innehållet och kontentan av det här. Ond och god tro är alltså sånt som vi kommer återkomma till i kursen. Begrepp som är väldigt bra att lära sig redan nu. Så fel i anbud kan göra att man inte är bunden enligt löftesprincipen. Och passivitet. Det här är intressant och här har jag spelat in en egen film också
som ni kan hitta här i samband med den här lektionen på något sätt. Men jag kan säga lite om det här nu också. Enligt huvudregeln så krävs ett aktivt svar, alltså att accepten är ett aktivt svar för avtalsbundenhet. Och här finns det undantag faktiskt. Man kan alltså bli bunden utan att man har uttryckligen sagt eller skrivit eller så att man antar anbudet, att man accepterar anbudet. Och det här kan vi då exemplifiera med kunden K lämnar en oren eller sen accept till då Finsoffan AB. Och Finsoffan AB inser eller borde inse, här har vi det här med ond tro igen då, de inser eller borde inse att K tror att accepten är ren respektive inom acceptfristen. Så att K accepterar ett anbud som Finsoffan har avgett. Men någonting är fel. Antingen så är det fel i själva accepten, den är oren. Alltså att kunden K skriver, ja, jag accepterar till det här priset, exempelvis. Och det var inte det priset som Finsoffan AB hade föreslagit eller angivit i sitt anbud. Om då Finsoffan AB alltså inser eller borde inse att kunden K har missuppfattat och kunden K tror att vi nu har ingått avtal med varandra, då måste man meddela, då måste Finsoffan AB meddela kunden K att vi har inget avtal för att du ändrade i ett avtalsvillkor. Det här är alltså, och samma sak då med om det svaret är för sent. Om kunden K tror att han har accepterat inom acceptfristen och Finsoffan AB inser eller borde inse att kunden K tror detta och att kunden K då också tror att det finns ett avtal. Samma sak där, då måste Finsoffan AB meddela att det är inget avtal för att du svarade för sent. Och det här har vi i 6 § andra stycket vid oren accept och 4 § andra stycket vid sen accept. Och så 9 § vid uppmaning att inkomma med anbud. Även där kan man nästan se om man inser eller borde inse att motparten tror att man har ingått ett avtal så måste man helt enkelt meddela detta. Bra, det var det om avtalsbundenhet. Jag tror inte vi behöver säga så mycket mer om det faktiskt. Många begrepp, mycket hit och dit och sådär. Kontentan, huvudregeln är löftesprincipen. Man är bunden av sitt anbud och sitt svar. För bindande, för att det ska uppstå ett avtal så måste accepten vara ren, får inte vara oren, alltså förändrad på något sätt. Det måste vara inom antingen den legala acceptfristen eller den avtalade acceptfristen. Ett avtalsförslag behöver alltså inte vara bindande som ett anbud om man då skriver exempelvis utan förbindelse. En anbudsförfrågning är inte detsamma som ett anbud. Fel i anbud kan alltså göra att man inte är bunden enligt löftesprincipen. Om man då rättar om mottagaren är i ond tro, alltså insåg eller borde ha insett felet. Och om det beror på ett överföringsfel, tekniskt fel. Passivitet, normalt sett är man bara bunden om man accepterar ett anbud. Men som ni ser här, man kan alltså bli bunden även om vi säger då att den orena accepten som kunden K lämnar är ju då ett nytt anbud i lagens mening. Och om då Finsoffan AB här inser eller borde inse att kunden K tror att man har ingått avtal så måste man meddela det, annars är man bunden enligt passivitet. Samma sak vid sen accept. Bra!